Gabriel, hur har du fått så fina handleder? Jag vet inte. Det är väl bara sen jag var liten har varit ute och knugat på gatan. Ja, du har gjort det? Ja. Men hur liksom mycket kör du? Nej, men nu när jag blir äldre så går man ju ner i tid lite. Men när jag var liten så var det ju varje dag. Ja. Jag var på skolgården, det var, när man kom hem då ville man spela. Hemma i hallen spelar man hela tiden. Alltid boll och klubba.